Hej och välkomna till Folkets Radio. Idag med bonden Jörgen Andersson. Välkommen. Ja, tack så mycket. Kul att vara här. Ja, och det här är en del av en serie intervjuer och program som tar upp och även problematiserar olika aspekter av det som kallas Agenda 2030. Och det är en agenda som är alla i stort sett är med på. Alla politiska partier, alla stora företag, i stort sett alla myndigheter, våra byråkrater går omkring med den här broschen med sina kryptiska symboler. Och ändå har vi nästan ingen debatt och diskussion om vad den här agendan egentligen handlar om. Jag har i flera program intervjuat vetenskapshistoriker Jakob Nordangård som har varnat för att grönt egentligen är ett kodord för digitalt och för AI. Och smart, ett kodord för övervakning. Men idag ska vi prata om den växande underifrånrörelse som finns inom jordbruket idag. Som inte alls ser kossorna som ett miljöproblem utan tvärtom som vägen mot friska ekosystem och hälsosam mat. Och vi ska prata också om köttätande och synen på döden och naturen i vår kultur. Men om du skulle börja Jörgen med att presentera dig själv och berätta lite om din bakgrund och vad som har format dig. Ja, Jörgen Andersson heter jag och att jag bor här i Västjämtland just nu. Men första halvan av mitt liv bodde jag nere i Västmanland och där växte upp i ett väldigt traditionellt lantbruk. När jag var liten så fanns det kor kvar i det landskapet. Mm. Men de försvann snabbt. Mm. Och så själva min uppväxt, jag växte upp med att se hur djuren togs bort ur landskapet. Och de gjorde det med väldigt tydliga, med ett politiskt direktiv på den tiden. Vi skulle odla spannmål istället. Monokulturerna som spannmål är ett av de starkaste exemplen på vad det som gällde. Och korna försvann och matjorden blev tydligt sämre. Det kunde vi se, men jag kunde inte förstå varför man säger så. Men nu så bor jag i Jämtland och håller på med betesdjur. Började med något som heter fjällbete för 20 år sedan och började upptäcka mer och mer hur spännande det här är med den här sambanden mellan, alltså hur djuren hör till landskapet och sånt. Det var liksom tog tid för mig att förstå det. De sista 10 åren så har jag hållit på med något som heter holistic management. Som handlar om att våga erkänna hur svårt det är att agera i komplexa system som lantbruket är ett bra exempel på. Mm. Hur det jag växte upp med och det jag lärde mig i lantbruksskolor och sånt som jag gick i min ungdom då handlade om att så att säga förminska den komplexiteten och låtsas som att den var något annat än komplex. Och mest gick ut på att försöka döda någonting hela tiden. Försöka döda allt annat utom den här monokulturen man skulle gynna då. Hela inställningen till livet så att säga var någonting som var väldigt svårt att stå för. Ju mer man lärde sig om det senare. Så där bakgrunden är att jag kommer från en konventionell bondemiljö med alla sina traditionella värderingar och allting sånt. Och har rört mig mot någonting som där vi nu använder ordet regenerativt mer och mer. Och, ja, någon slags spännande upptäcktsresa. Mm. Ja, det är en upptäcktsresa för mig också. Jag gjorde ett reportage med Martin Sylvan som du känner. Jag besökte hans regenerativa jordbruk. Jag försöker fortfarande lära mig mer och mer om det här. Men en sak som han sa som också påminner om det du sa nu, det var att han hade liksom fått försöka avlära sig sina kunskaper han hade fått från agronomutbildningen. Och du sa i en intervju nyligen, jag läste med en intervju du gav för föreningen Valv. Sa du så här, det var faktiskt en pinsam upptäckt att trots att jag gått olika lantbruksutbildningar aldrig lärt mig hur samspelet mellan betesdjur, betesväxter och matjord fungerar. Så vad är det som man lär sig så fel på de här utbildningarna? Ja, det är ju en reduktionistisk världsbild där djur och allt annat blir produktionsenheter och så att säga reduceras till sånt.
Och där det här, till exempel det här mötet mellan det här ömsesidiga utbytet mellan betesdjuren och gräsen, så att säga, som ett exempel. Mm. Inte tas hänsyn till hur... när jag går en lantbruksutbildning så kan jag välja om jag vill bli en växtodlingsperson eller en animalieproduktionsperson. Mm. Som om de här två sakerna gick att separera på det sättet, vilket de inte gör. Så avlärandet handlar om att släppa den här reduktionistiska världsbilden och se att allting hänger samman i helheten. Och då blir min uppgift helt annorlunda om jag ska vara det där, så att säga, som bonde. Mm. Berätta för dem som inte har några förkunskaper, vad är grundtankarna i regenerativt jordbruk? Mm. Så efter mycket många samtal i ett nätverk av utövare i Norden som jag har varit med och så att säga följt den här, hur det har växt fram. Och där har vi diskuterat mycket hur vi ska definiera vad är det här för någonting. Så att den definitionen som vi har kommit fram till, den lyder så här då, att relativt lantbruk, det är att möjliggöra den högsta tänkbara vitaliteten i ekosystemen genom att tillfredsställa mänskliga behov. Det är definitionen, och den berättar många saker. Den berättar då att den här högsta tänkbara vitaliteten i ekosystemen, eller naturen, som vi också själva bara är en del av, en viktig del av. Mm. Den här är någonting som man inte kan kommendera fram. Man kan inte, så att säga, tvinga fram den eller kontrollera fram den, utan den vill komma fram. Man kan tillåta det, inte stå i vägen för den och så vidare. Och vi människor behöver ju tillfredsställa våra behov, och vi kan göra det på ett sätt som ytterligare vitaliserar ekosystemet. Det vill säga, det faktum att vi är här är bra för naturen, istället för den här otroligt tråkiga inställningen att vi skulle vara ett onödigt ont. Att det enda moraliska vi skulle kunna göra är att ta livet av oss allihopa, alla människor på planeten. För det är typ dit det strävar. Så den här definitionen är motsatsen till det. Det är en livsbejakande inställning, liksom, till vår roll och det vi kan göra. Och att en vitalitet är möjlig som inte ens fanns före människan på den här planeten. Vi kan med vår kraft, så att säga, vår kreativitet och handlingskraft, göra den biologiska mångfalden och vitaliteten i naturen mer fantastisk än någonsin tidigare skådats. Tack vare att det är så många människor som kan göra och hjälpa till. Mm. Så vad är det som är fundamentalt fel då, som ni ser det, med det storskaliga industriella jordbruket? Att det har fokus på döda liv hela tiden. Det är fundamentalt fel. Ständigt är det dessa någonting som ska bekämpas, så att säga, någonting som ska motarbetas. Istället för att så det fundamentala felet blir det då. Ja, så kan man säga så här också då, att eftersom vi har att göra med en livsmedelsindustri som jobbar för att få så höga marginaler som möjligt, då blir ju det fundamentalt felaktiga att vi försöker att bondens roll blir att ta fram så lågt prissatta råvaror som möjligt, som då en industri ska omvandla till högt prissatta livsmedelsliknande produkter, som de ju gör mer och mer. Och bondens roll blir då reducerad till att, så att säga, utföra det här hantverket. Att döda allt annat utom dessa enstaka monokulturer, stärkelse, socker, vegetabilisk olja. Så man helt enkelt tar då ett stort odlingslandskap och i princip utrotar alla organismer då, bakterier, även större arter då, som inte då gynnar den här monogrödan? Ja, utträngande av allt annat, om man säger så. Och där man inte ens tänker sig att det är, man ser inte ens jorden som ett levande system, utan man ser det som en plats att ställa sina plantor på, som man då själv ska försörja med näring. Mm. Och där man hela tiden ska döda alla som vill göra någonting ont med ogräs eller insekter eller vad det nu kan vara. Mm. En invändning då som man ofta hör, det är ju liksom att vi är ungefär 8 miljarder människor i världen, och vi kan inte föda så många människor med det här jordbruket som du beskriver, utan vi måste ha konstgödsel och storskalig matproduktion. Vad tänker du om det? Att den här högsta tänkbara vitaliteten som vi pratar om och som vi ser, den producerar massor med mat. Det är inte alls frågan om att den skulle vara dålig på att producera mat.
Det den kan vara möjligen dålig på sig är att producera så att säga, gratis mat. Eller den som, det vi kan göra med hjälp av diesel och kemi och annan teknik, så kan vi få fram otroligt lågt prissatta bulkvaror så att säga. Det kanske vi inte kan göra. Vi behöver vara fler människor som deltar i landskapet och så att säga, aktivt ta reda på vad kan ett vitalt landskap ge oss för mat. Och det blir väldigt annorlunda, med ett annorlunda inställning till det. Men landskapet kan föda massor av människor. 8 miljarder är ingen match tydligen, det gör vi just nu. Men vi kan bli fler människor också och samtidigt ha en väldigt vital och rik biologisk mångfald och sådär. Vital natur. Så det är en väldigt förvriden inställning som man har, som man marknadsför någonstans ifrån. Vad är det som gör den där billiga maten billig? Ingen arbetskraft inblandad. Det är subventionerade maskiner och diesel och teknologi så att säga, som då tar fram den här maten. Och att vi inte betalar alla dessa skador. Om vi hade betalt det den kostar på riktigt, så hade den inte varit billig. Utan nu är det ju då några enstaka monokulturer. Alltså det, sockret från majs finns i typ all mat som du kan köpa, om man säger så. Det är några stycken få växter som då inte så att säga kostar industrin någonting när de köper den så att säga. Så det är ju höga marginaler som man vill ha och som går att få till med hjälp av den här tekniken som vi har och denna fossila energi. Kan du berätta lite om de här externa kostnaderna som vi inte betalar i den billiga maten? Ja, vi har ju en jordförstörelse, vi har ju en sjunkande mullhalt som vi säger. Med mullhalt menar vi egentligen markens, matjordens kolinnehåll. Det är den som är själva grunden för att den kan ta emot regn och hålla vatten och så. Så att när vi utarmar jorden på liv eller då på mull, så kan den inte längre ta emot ett regn som kommer. Utan regnet kommer att spolas av och ta med sig matjord till ett vattendrag någonstans. Mm. Så när vi ser ett vattendrag som har brun färg, så vet vi att det här är matjord som ligger där. Det är inte meningen att det ska vara så. Det är en oerhörd kostnad att vi spolar bort och eroderar våra matjordar. Det har vi liksom inte. Det är en obegripligt hög kostnad för det. Och det gör vi i en väldig skala. Och så även i Sverige. Så den kanske är den första man tänker på. Och sen har vi alla andra skador som blir då när vattnet inte, alltså bara vattencykelns störningar, gör ju att vi inte får samma tillgång till frisk vatten runt om i världen. Och vi har det som också händer då, skogsbränder och alla möjliga sådana här saker som också är skapelser av oss skapade saker. Så när vi pratar om torka, bränder och alla möjliga sådana problem som vi har nu, så är det vi själva som har lagt grunden för dem med vårt sätt att bedriva lantbruk på. Och alla de grejerna belastar ju inte priset på de där produkterna som livsmedelsindustrin säljer. Det borde de göra. Ja, jag tänkte du ska få bemöta några av de argument då som ofta riktas mot boskapsdjur och jordbruk. Jag tänkte bara som en liten bakgrund. Första gången jag kom att tänka på att det här har nu blivit även kommit från vänsterhåll, om man säger så. Det var en dokumentär som kom 2014 med det lite försåtliga namnet Cowspiracy. Korna då är en sorts konspiration. Och där en av grundteserna var att vattnet räcker helt enkelt inte till för att föda så här många kossor. Ja, ska jag kommentera det? Ja. när de gör de beräkningarna på hur mycket vatten det går åt för att få fram ett kilo nötkött till exempel i ett betesbaserat system. Då räknar man på hur mycket regn det faller i det området och hur mycket kött som kommer ut ur det området, och så många liter vatten har då det här köttet kostat. Mm. Det man beskriver är alltså regnet i ett landskap. Och sanningen är då att om korna sköts på rätt sätt, så är korna förutsättningen för landskapet att kunna ta emot det här regnet överhuvudtaget. Så det är en av de mest groteska påståendena som man kan tänka sig. Att de djur som är själva förutsättningen för vattencykeln att fungera görs den här sortens ingenjörsmässiga livscykelanalysberäkningar på, som är så, så att säga, som så förefallande avsiktligt
förnekar så att säga system, helheten i systemet, hur de fungerar. Mm. Men det där förekommer ju regelmässigt i den här sortens retorik som används. Mm. Men hur är det då med, liksom, med djurfabriker där korna hålls på ett onaturligt sätt, kanske vistas inomhus mycket av tiden och äter majs och sånt? Kan man där säga då att den här tesen är mer korrekt, att det här blir en väldigt omväg? Människan äter då någonting som slösar vatten och så? Absolut. Och det som gör den stora, alltså det finns ju inget försvar för det vi kallar för, som vi med rätta kallar för djurfabriker, om man säger så. Vilka djur det nu än är som är inspärrade där. Det är bara olika, möjligen olika grader av etisk förfärlighet, om man säger så. De systemen är ju helt baserade på dessa monokulturer. Mm. Hela landskapet brukas med hjälp av diesel och kemikalier, och sen så är djuren då instoppade i en låda någonstans på ett väldigt begränsat område och får inte delta i ekosystemets funktioner som de tillhör. Mm. Så alla sådana former av uppfödning är ju förfärliga, och särskilt förfärligt blir det när man då tar kycklingar och grisar som egentligen hör till spannmålsodlingen. Det är en del av spannmålsodlingen att vi har så mycket ägg och bacon, om man säger så. För de är ju ett sätt då att, så att säga, höja lite marginal på spannmålens värde. Men det är ju då, och de säljs med klimatargument till exempel, vilket är otroligt absurt. Utan då står de är ju pådrivande av den här monokulturbrukandet av landskapet. Och aldrig att jag skulle vilja försvara någonting av det. Liksom. Det finns ingen anledning. Vi behöver inga djurfabriker överhuvudtaget. Mm. Ja, jag tänkte vi skulle titta på en då väldigt framträdande kritiker av jordbruk. Den brittiske författaren och klimataktivisten George Monbiot. Han var intervjuad i Aftonbladet häromveckan, och då sa han, jag ska citera: världens befolkning kommer öka till strax under 10 miljarder människor 2050. Det kommer att finnas alltså ytterligare 100 miljoner ton människor och ytterligare 400 miljoner ton boskap. Det är boskapsindustrin som skjuter i höjden, och den kommer att äta världen mot utrotning. Det är hans siffror. Och det kan man då säga, det att när vi nyss pratade om man säger så, djurfabriksdjurhållningen, finns det inget försvar för. Alltså där har han en poäng. Finns det ingenting bra med den. Men när det gäller den här definitionen som vi beskriver om ett regenerativt lantbruk, att det är högsta tänkbara vitalitet i hela landskapet, i allt landskap som vi är ute efter. Mm. Bara i vissa reservat någonstans, utan överallt där det finns natur, vilket är hela planeten, ska det vara så vitalt som möjligt. Och då ska det vara de arter som passar bäst på varje plats som kan uppnå den där vitaliteten. Och vad vi människor sen äter, det blir en sekundär fråga. Det får vi se vad ett sådant vitalt landskap kan ge oss. Så det är väl mera ett sätt att svara på det där, så att säga. Man kan inte säga någonting om, eller man ska inte säga någonting om något särskilt, som i det här fallet, att det går inte att äta kött. Det går att äta det kött som ett vitalt landskap kan ge oss. Och det är en hel del kött, en hel del animalieprodukter. George Monbiot, han vill ersätta köttätandet med något han kallar för precisionsjäsning. Många vet kanske inte vad det betyder. Så här står det i Aftonbladet: det handlar om att med hjälp av bakterier som livnär sig på väte eller metanol, vatten, koldioxid och lite gödsel skapa ett mjöl som innehåller 60% protein. Och så skriver de om en rapport då, som uppskattar att det kräver 1700 gånger mindre mark än det mest effektiva jordbruksmedlet för att producera protein. Så det är hela tiden de matematiska kalkyler då, som ska visa hur köttätande helt enkelt inte är hållbart. Och där Monbiot är stråkrör för är ju den här myten om att vi människor och det vi gör är dåligt. Så att vi offrar mark till oss människor medan det skulle ha varit ett nationalpark istället. Mm. Men det jag pratar om är ju det att det är tvärtom så att vi kan göra den här marken ännu bättre, man säger så. Det är ingen
det är bra att det går åt mark för att det ska leva människor där. För att när vi människor lever så blir marken bara ännu finare. När vi förstår och respekterar livet som markerna så att säga hyser. Och som vi är en del utav. Så det är en väldigt, ska man kalla den för, en väldigt, den här, att separera människan från naturen. Det är det som Monbiot står för och som är en sån otroligt farlig och otäck inställning. Mm. Man brukar säga att en bra bokstav som kan knocka med bägge händer ofta har ju liksom, man ska säga, motståndet mot småskaligt jordbruk kommit från det vi kallar för högern, från storkapitalet. Här kommer det från vänstern. Det har blivit mer och mer så på sistone. Ja, i den här rörelsen så har det till exempel så att vi har väldigt ofta de som kallas för veganer, de som är veganer, som ansluter sig till det vi håller på med. Det beror på att de människorna bryr sig. Så det är där vi hittar dem. Så att den här sortens kött som vi pratar om nu, när de anställer säljare till det och vill ha tag i engagerade människor, så råkar det ofta bli veganer som blir köttsäljare för den här sortens produkter. Hängivna människor. Så när så att säga, attacken kommer därifrån, så kan man först tänka sig att det här är människor som bryr sig och det här är något väldigt, väldigt bra. Och det är det till en viss utsträckning. Men när Monbiot gör det han gör nu, så är det någon slags annan nivå på det hela också. Och Cowspiracy var ett exempel på det. Att Cowspiracy angriper inte så att säga, djurfabriksproduktionen. Den angriper det här vi håller på med, renativt lantbruk. Som att det är det värsta som finns. Och det har verkligen varit en förbryllande upplevelse att det är så. Att de tycker sämst om det. Mm. Tror du att det är liksom okunskap att de drar det ni gör och det storskaliga kommersiella jordbruket över en kam? Eller är det liksom medvetet att man inte tycker om det ni håller på med? Ja, jag vet inte. Som sagt, jag känner mig förbryllad över det och jag kan i mina stunder vara konspiratorisk eller undra om det finns någon slags agenda och sånt där. Det förefaller så ibland, för det är inte... Varje gång som jag möter, ska vi kalla det för, vanliga människor och vi pratar om det här, så landar det ju inte i en sån slutsats. För det här är ju egentligen ganska enkelt och logiskt, om man säger så, alltsammans. Medan de här slutsatserna som vi pratar om nu kan bli så... Hur kan det bli så absurt, om man säger så? Mm. Hur kan man göra så? Så att din fråga är bra och jag har nog inget bra svar på den. Utan jag är lika frågande. Mm. Hur tusan funkar det här? Kan det bli så? Jag tänkte spela upp ett par korta klipp med George Monbiot. Det första är från han är med i Democracy Now. Den amerikanska, ja, relativt oberoende nyhetskanalen. Well, it's not just that meat and dairy production make a huge contribution to climate breakdown. And I call it climate breakdown because calling it climate change is like calling an invading army unexpected visitors. This is, you know, an existential crisis we face. Not just that, it also contributes to much wider environmental breakdown, the collapse of biodiversity, the destruction of habitats, the destruction of soil and water resources. But it's also that if we stop eating meat and dairy, we have an enormous potential then for sucking carbon out of the atmosphere. Because so much of the land which is currently occupied by livestock would revegetate if those livestock were removed. Trees could grow back, deep vegetation could grow back, and in doing so, they suck CO2 out of the atmosphere and give us the best possible chance we have of preventing climate chaos and breakdown. Ja, så han säger i stort sett motsatsen till det du säger, då, att det är just genom att ta bort boskapen som vi kommer revitalisera landskapet och så. Vad är din kommentar? Jag skulle kunna visa bilder på kött- och mjölkproduktion som sker på ett enormt industriellt sätt. Alltså där jag ger honom helt rätt i vad han säger. Alltså det mest galna sätt, så att säga. Att bedriva monokultur i landskapet och använda produkten. Det är ju oftast majs som man gör mjölk av. Så det är ju, i världen så är det ju enorma majsfält som man använder för att göra mjölk och kött. Det finns, där har han bara rätt, om man säger så. Medans jag skulle också kunna visa bilder på där att
att låta kor få delta i ekosystemet som de är så mycket en del av. Kor är riktiga ekosystembyggare. Så de skapar förutsättningar för vitala ekosystem som få andra djur. Alltså, det vi saknar globalt är ju de stora betesdjuren. Det är de som härskade här, som man säger så, innan vi tog bort dem. Och korna är exempel på det och kan fungera på det sättet och bygga vitalitet och bygga matjord, vilket ju är den plats där vi kan binda, om nu ska säga att det här med binda kol skulle vara det stora viktiga, så är det ju det vi kan göra bäst med hjälp av kor. Så att där har vi olika åsikter, John Mondi och jag. Mm. Vi ska titta på ett kort klipp till. Det här pratar han om regnskogen. The livestock industry is inherently no more sustainable than the fossil fuel industry. The footprint of the global transport sector is pretty well the same as the footprint of animal agriculture. The rate of soil loss is now so great that we have 60 years of harvest left. And a lot of that is driven by the need to grow huge amount of crops in order to feed the animals, which we then eat. The cattle are fed on soya, which is produced by felling the rainforests in South America. They're fed on maize, which is the crop which strips the soil from the land because it leaves the soil bare for a large part of the year. We need to see the end of animal agriculture. Ja, we need to see the end of agriculture. Din kommentar. Han säger animal agriculture. Och han visade, det var de bilderna visade vad det jag tänkte på. Mm. Alltså, så där går det till. Mm. Kinesiska mjölkgårdar med 20 000 kor och vad det är för någonting. Mm. Det finns inget. Jag kan bara säga att han har rätt i det. Där finns det ingen som helst försvar för det. Men utgångspunkten är den att vi ska ha högsta tänkbara vitalitet. Och det klarar vi inte utan de här djuren. Djuren är en förutsättning för hög vitalitet i ekosystemen. Mm. Därför ska vi se mer av animal agriculture, men den ska vara regenerativ. Och det är en enorm skillnad mot det vi ser nu. Och det har Monbiot valt att inte ta till sig. Mm. Jo, apropå förresten, Monbiot, jag glömde säga, han skriver för The Guardian. Hur är det? Finns det några kopplingar mellan The Guardian till exempel och kapitalintressen som driver på den här agendan? Ja, det är ju återkommande det. Det är bra att det finns människor som gräver i sånt där. Och just i det fallet med The Guardian så finns det ju en koppling till familjen Gates, Bill Gates och The Guardian där. Och det är inte långsökt att tänka att när man har en sån, vad heter det? Jag ska inte kalla honom för gaphals, men han är ju väldigt, han tar i Monbiot och drar iväg som han gör, så undrar man ju, är det någon som har betalt för att han ska säga på det sättet? På ett uppenbart ovetenskapligt sätt, om man får säga så. Och det var någonting som jag kanske inte sa heller, att de här påståendena som Monbiot gör om att det här inte skulle fungera, det är ju, vi har ju numera väl underbyggt så att säga att det fungerar. Att hjälpa naturen vara vital fungerar, om man säger så, med att hantera klimatfrågor och sånt på ett bra sätt. Mm. Jag tänker också att det känns ganska symptomatiskt att, som jag var inne på i introduktionen också, att när man läser då Agenda 2030, hur de faktiskt tänker genomföra det. Teknologi är nästan upphöjt till religion. Alla lösningar är teknologiska. Även han då pratar om en ny sorts jäsningsmetod, ett mjöl med högre. Det är liksom det teknologiskt inriktade hela tiden som är i centrum. Ja, och för mig så kan jag se det som någon slags förlängning av det här jag pratade om nyss. Det jag växte upp i och lärde mig som bonde. Mm. Som handlar om kontroll, kontroll, kontroll på allting. Mm. Bara drar det till sin spets så är det där man hamnar i en extrem, så att säga, teknologiska lösningar. Och det är en väldigt helomvändning, om man säger så. Alltså det är väldigt svårt för bönder att lära om då, som du sa att Martin hade sagt nu, lära av och lära om. Så ser det ut liksom, att det är väldigt lite teknologiskt när vi ska göra våra lösningar för det här.
Jag tänker apropå det här med avlära sig. Det finns en amerikansk miljöaktivist som är väldigt långt ifrån Monbiot som heter Derek Jensen. Och han har sagt att det är en process som han kallar to decolonize our language. Att till och med i språket, till och med om man tar ett ord som ekosystem, så för ju tankarna till någonting industriellt, ett system. När det i själva verket är en väv av liv som egentligen inte går att infoga i ett industriellt system utan att det tar skada. Men till, även i vårt språk så är det så mycket uppbyggt kring vissa saker. Håller du med om det? Absolut. Och då, i den här gruppen som håller på att diskutera definitionen på regenerativt lantbruk slet ju med den där saken också, att använda vårt ekosystem och vad skulle kunna vara bättre. Och då är det ju sådana här saker som livets väv. Mm. Alltså just att ta in det att vi har att göra med någonting som lever. Alltså landskapet lever på riktigt och lever på ett sätt som är, vi behöver, ja, som somliga skulle tycka var övernaturligt, men det är egentligen inte det, utan det finns ett. Så när jag säger att landskapet ropar på sina människor så känner jag att det är faktiskt så. Man säger så, det finns något levande i naturen och landskapet som vi har anledning att lyssna till. Mm. Och det är väl någonting i vår kultur att vi har fjärmat oss från naturen. Och man kan säga att vänstern och högern egentligen är båda en produkt av samma kultur i det avseendet. Det är därför som makten lätt kan förflytta sig mellan de här två. Och vi ser det då Monbiot som ett exempel på det. Och jag tänkte vi skulle prata just om köttätande också. Att vi liksom har fjärmat oss ifrån kontakten med döden också i mångt och mycket. Och du sa när vi pratade i telefon att veganer, det är ofta era bundsförvanter. För de har ett starkt engagemang och jag tror alla som har ett hjärta vill bojkotta den industriella köttindustrin. Så jag tänkte om du skulle kunna prata lite om det, just hur ni möter, ert möte med veganer och hur ni ser på veganismen. Ja, men det har varit så, det är återkommande. Jag möter ju många människor som har ett enormt engagemang för det här och väldigt ofta så har de under en period av sitt liv varit veganer, så att säga. Det är det jag ser den här. Vi pratar ju mycket om, och vi pratar oftast engelska i mitt kök, men det här med caring capacity mera än carrying capacity, alltså att förmågan att bry sig helt enkelt, och varifrån kommer den, vad är det som det är så naturligt att vi bryr oss, så att säga. Det, och egentligen så kan det räcka med att man bara tittar på en fjäril tillräckligt länge, så får man en känsla av att det här är viktigt, det här är på riktigt, det här är värdefullt. Så att det är en otroligt otäck sak när man inte bryr sig. Liksom, när man har någon form av, ja, det är nästan som döden, om man säger så. Alltså en annan slags död i form av att man fjärmar sig från livet så pass. Liksom. Mm. Så det är så att det är ofta veganer som är de ivrigaste förespråkarna för det vi håller på med. Och det är, och när du säger så där med vänster och höger så är ju det, så håller jag med dig om det, att vi pratar om att vi öder tid på att diskutera blandningsförhållandet mellan planekonomi och kapitalismen och sånt där. Medan den här faktorn eller frågan som avgör mycket mer, det är ju varje människas mod att känna sig ansvarig, att välja att ta ansvar för sitt eget liv och då allt, med allt vad det innebär. Och det där ansvaret över livet tycks, alltså vi håller det här ifrån oss och vi håller det ifrån oss. Alltså döden är den yttersta saken vi inte kan kontrollera, man säger så. Att ta itu med att förhålla sig till döden och göra det på ett handgripligt sätt tycks vara någonting vi behöver. Så ett exempel jag kan ta är att jag under flera år har haft med skolbarnen och slakta ett får, avliva ett får och slakta det. Så gör vi det med barnen i skolan här i byn. Och när vi gör det så då brukar jag ofta berätta om den här nordamerikanska hundceremonin som den heter. Alltså att i de här kulturerna, i de ursprungliga kulturerna, så hade man sätt att lära varandra den här respekten för landskapet och för djuren. Där, jag kanske inte kan dra hela den där hundceremonin, men att,
att prata med barnen om det här med döden och att döda djur och att gå in i det. Och sen så då nästa dag, som vi ofta gör det på, faktiskt vara med och avliva ett djur och ta hela den där resan. Liksom, förefaller vara otroligt givande för de allra flesta som är med om det. När man inte har gjort det någon gång förut, så har man en form av... Det finns en skräck för det okända som man kanske kan förhålla sig till bättre när man har varit med och gjort det. Berätta om hundceremonin. Ska jag göra det? Mm. Man kan börja med att säga det, att man, det här med hundarnas roll i människoflocken har ju varit, vet du, många olika roller. Än att vi äter hundar. Det är någonting vi har gjort. Så att det inte är något konstigt att vi äter upp dem också. Och de håller rent i byn och de gör alla möjliga goda funktioner. Och de är våra vänner. Så man låter ett barn, och då är det en pojke man har, en pojke kanske i 12-årsåldern. Flickor har ju en förmåga att bli vuxna av sig själva. De behöver inte lika mycket guidning i att bli vuxna individer som pojkar behöver. Så att den här 12-åriga pojken får ansvaret för en hundvalp. Och de lever tillsammans i typ ett halvårs tid medan valpen växer upp. De delar maten, de delar sovplatsen, de blir sådana vänner som bara ett barn och en hund kan bli. Och sen kommer dagen då hunden ska avlivas och pojken ska hålla ett strypgrepp kring den här. Vitsen är inte att han ska kunna döda den här hunden. Vitsen är att hunden dör framför honom, så att säga, och att hela byn deltar i den här oerhört smärtsamma stunden som det här är. För det här är, här tar han, här är pojken med och tar livet av en vän på det sättet. Så att det här handlar om att ta in hur ont det här gör. Och när jag berättar det här för en skolklass då, så kan jag göra på ett sätt som gör att det är svårt då. Så det kan bli tårar, eller det blir gärna tårar av det, beroende på hur mycket man går in i berättelsen och så känner in hur, vad det här är för någonting. Och budskapet är ju då sen att den här pojken ska komma ihåg den här hunden varje gång han står inför att han ska ta någons liv, vare sig det är i ett krig med någon människor eller någon jaktsituation. Så ska man alltid minnas att varje liv är värt samma respekt som han kände för den här hunden. Så tänk efter noga innan du tar någons liv. Liksom. Så det är det vi berättar om. Och sen så brukar vi prata om då att hade de till exempel kastat mat om de hade själva hade gjort hundceremonin, de här barnen. Och då brukar de grubbla på det och säga att det hade de kanske inte gjort. Mm. Så det är att kasta en korv om man hade gjort en hundceremoni. Mm. Sånt brukar vi hålla på med. Och det känns verkligen så, som att det här med förhållningssättet till döden är en nyckel för oss. Det var någonting jag gjorde, som sagt, ett reportagebesök på en gård för regenerativt jordbruk. Och sen tänkte jag efteråt, om man skulle summera mina intryck i två begrepp, så var det frihet och vördnad. Dels, alltså, de har ju inte en total frihet, men det är ändå så att de här djuren har den friheten att kunna leva efter sina naturliga förutsättningar som de inte har om de är instängda i en fabrik. Och sen också en väldigt vördnad för livet, som det du beskriver. Och båda de här begreppen är ju självklara hos ursprungsfolk, till exempel. Har vi tappat det lite grann när vi liksom bara ser maten förpackad på ICA och sådär? Ja, verkligen. Väldigt mycket det. Och jag skulle kanske lägga till en tredje som hör ihop med den här vördnaden. Men det är ju en förundran, alltså, över detta livets mirakler. Mm. Det är helt otroligt hur det här fungerar. Så när man börjar förstå hur de här mikroberna som bor inuti korna samspelar med mikroberna i matjorden, liksom, och hur korn har en uppgift att, så att säga, upprätthålla mikrobernas väl och ve. När det är betalt för dem att bo på marken, då bor de bara i korn istället och så vidare. Alltihopa är så. Det är ett sånt mirakel som man liksom... Man känner att man behöver falla på knä, man säger så, bara inför denna obegripliga, de förunderliga sammanhangen. Mm. Och det är också någonting, den här djupa vördnaden och den här förundran, att vi har liksom fostrats i en kultur där vi går in i en byggnad, en moské eller en kyrka eller en synagoga, för att uttrycka vår vördnad när den traditionellt vi har känt den här vördnaden inför naturen. Vi har tappat det även i det avseendet. Och
har lärt mig nyligen att för just nu så lever vi i ett läge där vi dessutom har valt att driva krig mot varandra igen, inte gjort det på länge. Just det här begreppet om att fred börjar vid födelsen, alltså vördnaden inför det mirakel som det är när någon föds, när en människa föds. Så att på samma sätt som döden är en sån här möjlighet så är även själva födelsen en fantastisk möjlighet att få till den här vördnaden och få göra det. Och hur vi lever i ett system där det hålls ifrån oss. Där vi, att våga gå in i, att erkänna den enorma kraft som bor i människor som kommer till uttryck i födseln. Och som är en slags grupp, en slags community som krävs för att den ska kunna få och fungera på det sättet. Så det är mycket de här mest fundamentala, liv och död, födelse och död. Där har vi en chans varje gång det händer att få grepp på vad det är för chans vi har, vi som får leva en stund på jorden. Liksom. Jag tänker att det finns också någonting av självgodhet och hybris i vår kultur. Att vi, eftersom vi har kommit så långt med vår vetenskap, så förstår vi den här världen bättre än andra kulturer har gjort tidigare. Men att det kanske också blir ganska uppenbart att det är vi som har någonting att lära. Jag tänkte faktiskt läsa ett citat av en Jack Forbes, en amerikansk indiansk författare som gick bort för ungefär 20 år sedan, ur hans bok Columbus och andra kannibaler, titeln säger en del. Så skriver han så här: när en växt eller ett djur dödas måste behovet först och främst vara stort. För andra, om tiden tillåter, måste vi be om tillåtelse. För det tredje måste vi tacka varelsen, och det krävs danser, ceremonier och ritualer för att uttrycka tacksamhet och för att hjälpa dem som lever att växa och frodas. Ja, jag kan bara hålla med. Mm. Rätt bokstavligt så att säga. Det är inte bara något... Alltså det här är på riktigt, om man säger så. Saker. Och han nämner även växter, för jag tänker det är också ett sånt argument då för veganism, att jag vill inte döda någon som kan känna ett lidande, underförstått. Växter och träd, de har inte något medvetande. Det verkar inte vara så som Nordamerikas indianer såg på växterna till exempel. Nej, utan det här medvetandet, den här inre livet eller vad man ska kalla det, finns i allt. Och i växter också förstås. Och att det här livets väv som den är konstruerad när man då tillåter sig att tillåts förundra sig över den. Så funkar den så att varje liv i den här väven hjälper ju det övriga livet, så att säga. Så att när en växt, och det är ett faktum att någon behöver dö för att en ska leva. Men det är också så att det är en del i att få det. Alltså, livets längtan efter sig självt tar sig uttryck i just denna liv och död om vartannat. Och där vi kan leva på ett sätt som gör det faktum att växter och djur behöver dö för vår skull kan göras på ett sätt så att det bara blir ännu mer liv av det som slutresultat. Du nämnde den här förundran över livets otroliga komplexitet. Kan du ta något exempel där du själv har den här förundran har växt hos dig, iakttagelse du har gjort som bonde till exempel? Ja, det är så många. Jag tar en sån sak som att... på sommaren när de här djuren är ute och betar, vilka djur det nu är, vilda eller tama, det flyter ju i varandra. Vad som är vilt och vad som är tamt är egentligen en ointressant fråga, kan man säga. Men det är ju så att det finns insekter i systemet också, och det är så att de här betesdjuren tycker ju om att vara någonstans där det fläktar lite grann när man ska ligga och idista där de ligger där och tuggar maten till sina mikrober som ju är de som... Alltså kor äter ju inte gräs. Det är ju mikroberna, de servar mikroberna inuti sig med gräs. Och tuggar det väldigt noga. Och då har de tid att ligga. Och då vill de ligga högt på en höjd. För det är ju liksom en bra plats, bra utsikt. Man kan spana efter rovdjur och man har också den här sköna fläkten där uppe. Så det de gör är att de hämtar gräset nere i dalgången. För där växer det bättre eftersom gravitationen gör att näring och sånt, vatten rinner neråt och där växer det mer. Men viloplatsen eller idistarplatsen är högt upp. Så de här djuren bär den här biomassan upp för backen. Och när de reser sig efter att de har idistat en stund, så då tömmer de ut och gör de alltid det. Efter en sån här stund så är det mycket
mycket, vad heter det, gräs som har gått genom kroppen på dem som ramlar ut på marken uppe på höjden. Så den här gravitationen som hela tiden för matjorden ut för backen, alltså den motverkas av djurens bärande av det upp för backen. Så det har, och den har, det är mängder, det är en stor betydelse. Det är på ett motsvarande sätt som valarna, när valarna finns som de ska i havet, så bär de, lyfter upp biomassa från djup, stora djup upp till ytan så att det kan bli fotosyntes där och i plankton och så vidare. Mm. Så med djurens direkta roll i att upprätthålla och driva systemet, så att på det viset har alla möjliga sådana här finurliga system i sig som livet har byggt. Eftersom livet längtar efter sig självt, så har det här utvecklats i det vi kallar för evolution. Mm. Men det är vakalöst. Jag tänker också, det finns ju ingen formel för skönhet, men en sak som skapar livets skönhet är ju den dagliga kamp och det strävande som livet utför. Jag tänker till exempel på laxar som kanske simmar många, många, många tusen kilometer för att para sig, och så för de med sig olika mikroorganismer från ett ekosystem till ett annat. Och sen så och ibland så talar man om att AI ska kunna sköta jobbet åt oss, vi ska inte behöva arbeta längre. Då undrar man lite grann, kommer en sån värld vara lika vacker som en värld där faktiskt arbetet för alla organismer och varelser är en naturlig del av det dagliga? Nej, och när vi människor ska hitta guidning i vart vi, när vi ska välja väg i livet, så är det ingen dålig idé att försöka välja det som är vackert, det som är skönt, det som luktar gott och det som ser fint ut, det som känns bra. Det är en bra sätt, bra grej att gå på. Mm. Och att ditt exempel med laxarna är ett annat exempel på det arbete som det är att bära näringen upp i uppförsbacke. Mm. Alltså de här älvarna har ju tappat sitt liv för att laxarna inte längre bär upp den här näringen uppströms, längst upp. Så det, ja, det är vackert i sig självt, så att säga, den här otroliga livskraften i sitt samspel med allt. Innan vi rundar av, jag nämnde ju i inledningen några intervjuer jag har gjort med Jakob Nordangård, författare, som menar att det finns en sorts anti-liv-agenda, insmygen i Agenda 2030. Man pratar om en grön värld, men det är en ganska död och artificiell värld. Och jag tänkte, om man tar då exemplet som, om vi tittar på hur George Monbiot vill se världen, utan boskap, utan kött. Vad tänker du, finns det någon anti-liv-agenda här också som man inte riktigt uttalar? Ja, verkligen. Alltså det finns ju den här idén om att vi är dåliga, vi människor är dåliga och vi bara förstör vart vi än går, och vår skyldighet är att skapa reservat där det ska få finnas natur. Mm. Och där vi har, när vi har skyddat natur, och det här är ju en ny agenda, 30 by 30 heter det här också, att nu ska vi ha mycket mera reservatsarealer och sådär. Det är en idé då som egentligen rättfärdigar de teknologiska lösningarna. Mm. Som säger att det är rätt att göra det. Låt oss bara brutalisera en liten del, eller en mindre del, och se till att naturen får vara i fred på det andra. Det vill säga att vi försöker minimera skadorna av vår existens. Det är ju då, och sen så ska vi det är vårt samvete med att låta rovdjur och vad det brukar. Vi har ju en vargdebatt och vi har alla sådana saker då som gör att vi polariserar, så att säga, vissa människor mot vissa andra människor. Medan den här idén om att allt landskap, all natur ska få leva, och vi ska få leva i den, och vi ska få inse vilken viktig roll vi har överallt i att bana väg för livet. Och när man tänker på de sakerna, då känns det som att de här, vare sig det heter Agenda 2030 eller vad det heter, det är någon slags, den har sin utgångspunkt i att vi inte skulle vilja göra bra saker, att vi inte skulle vilja liksom hjälpa till med allt vad fattigdom och vad det nu kan vara. Alla människor vill ju liksom göra det. Och det är någonting väldigt naturligt att vi människor skapar samhällen där vi hjälper varandra och hjälper den plats, det landskap som vi bor i. Vi behöver inte någon agenda från högt centralt håll. Det är det vi gör naturligt. Det är det vi vill göra. Bara vi får liksom vara i fred, om man säger så.
Men jag använder också ordet antiliv då, för att jag tänker att även att säga att man ska, vi är dåliga, så vi ska liksom bana väg åt naturen. Men det är ändå så att när man tittar på deras lösningar så är det ju storskaliga monokulturer. Det är ju inte ett landskap där livet, så att säga, i dess enorma mångfald florerar och blomstrar, utan det är ju... Det är väldigt, väldigt antiliv, verkligen. Och det kan jag bara hålla med om, att det är. Att man inte... Det blir en sån stor vändning när man byter från att se oss själva som ett onödigt ont, så att säga, till någonting som är ett centralt, vitalt, en central, vital del av vår plats här på i biosfären. Liksom. Det blir en helt annan... Allting förändras när man byter, så att säga, det perspektivet. Mm. Om vi bara ska blicka framåt. Vi har vänsterns kritik mot jordbruket har vi redan pratat om. Men man kan ju också fråga sig då, kapitalismen, där man bygger in att allting ska generera vinst. Är det förenligt då med livet? För det är väl det som har drivit fram de här extremt storskaliga köttfabrikerna och sådär. Även om det såklart har funnits även i socialistiska samhällen. Eller hur ser du på det? Alltså den där... Det vi gör i det som vi kallar för regenerativt lantbruk och holistic management, det är att vi, var och en av oss, frågar oss vilket slags liv det är vi vill leva. Varje människa, om varje människa ställer sig själv frågan, vad är det för slags, vad är viktigt, vad är jag vill ha i mitt liv för någonting. När det blir tydligt formulerat så skulle det kunna vara så att nu måste jag tjäna lite pengar och göra en vinst någonstans så att jag kan få till det. Men det är sällan det är så. Det är ofta väldigt mycket enklare än att jag måste först tjäna en massa pengar och sen fixa det liv jag vill ha. Utan ofta så är det så att man den här det är som en slags ondskefull maskin som vi befinner oss i. Vi kallar den för kapitalism ofta, men den är ju som du sa nyss, förvillande lik. Det är lätt vad som är kapitalism och vad som är kommunism, om vi ska använda det ordet, verkar ju vara väldigt lik för andra. Och att de är att det blir skillnad när vi enskilda människor och i våra gemenskaper, grupper, familjer och vi nu har för någonting, när vi tar det där ansvaret och formulerar, lyssnar till varandra om vad det är som är viktigt, vad är det för liv vi vill ha här egentligen, vad är det som vi ska försöka göra, då blir vi väldigt annorlunda. Då blir vi inte såna här vinstmaximerare. Eller i alla fall inte sett det någon gång. Utan vi blir väldigt, väldigt, så att säga, bokstavligt. Det är väldigt hands on. Liksom, att försöka fixa ett stycke natur hos sig. Och det liv man lever och det hus man bor i och så vidare. Att det är väldigt pragmatiskt. Eller handfast. En handfast uppgift att skapa ett bra liv åt sig själv och de sina. Medan man annars lätt befinner sig i en situation där man ska jobba åt någon eller åt något. Mm. Man har en anställning någonstans som så att jobba och tjäna pengar att man kan vända runt det, så att säga, och säga så att man mer direkt helt enkelt skapar sig det liv man vill ha istället för att ta en omväg via. Fast jag förstår ditt resonemang att den här vördnaden för livet, om den går förlorad så spelar det ingen roll om det är ett vänster- eller högerpolitiskt system, för det är det som är grunden. Men det finns ju ändå incitamentstrukturer, om det är en barnfamilj som kanske måste vända på slantarna och så går de in i matbutiken och så är det en kyckling som har fått leva fritt och haft det bra och sen en annan kyckling som har liksom fötts fram under mest vidriga omständigheter i en fabrik. Då är det den sistnämnda som är billig. Och det skapar då en incitamentstruktur när det i själva verket då borde vara precis tvärtom. Så där har vi väl ändå ett strukturell utmaning. Absolut, ja, men visst har vi det. Självklart. Där håller jag bara med om det då. Och att vi behöver, att det är som ni var inne på, att idén om att varje produktion skulle betala sina egna kostnader
Och i så fall, om utgångspunkten är att varje stycke natur kan vara vital, så är det ju den vitala naturen som är startpunkten. Om någon nu vill skapa en monokultur av någon anledning där, så ska den i så fall betala för den förlusten, så att säga, av vitalitet som det skulle betyda. Mm. Egentligen är det ganska enkla. Alltså om det här, om vi hade, du säger höger vänster, om vi hade haft ett miljöparti till exempel, eller något av partier hade velat vara miljöinriktade, då hade, för mig så hade det gåtfullt varför man då inte för fram den ståndpunkten att varje produktion ska betala sina kostnader, miljömässiga och sociala inklusive. Då hade vi fått en helt annan styrning på saker och ting. Och varför gör vi inte det, om man säger så? Mm. Det är ju klart att det är en politisk fråga. Allra sist, ni är en växande underifrån rörelse. Hur ska ni kunna utmana världens mäktigaste spelare, Agenda 2030? Genom att tillämpa det vi kallar för de inbjudande ryggarnas princip. Att vi vänder oss till varandra och till det landskap där vi kan göra någonting nyttigt, och där gör vi bra saker. Och i den mån som vi har roligt tillsammans, så har vi ju, så att säga, inbjudande. Det är, ska vi kalla det för, traditionella makthavare ser är våra ryggar, och inte vi ger inte vår uppmärksamhet till dessa olika gubbar, vad de nu kan heta. Utan vi tar hand om varandra och vårt landskap, och så försöker vi göra det på ett finurligt sätt. När vi möter motstånd, så försöker vi, så att säga, med minsta möjliga besvär ta oss förbi det. I vad det nu är för någonting. Det är många lagstiftningar och annat som vi behöver, så att säga, manövrera oss igenom. Men vårt fokus ligger på att ta hand om varandra och vårt landskap, och hjälpa alla människor. Alltså att hjälpa alla människor att lyssna till landskapets rop och hjälpa till att vara en bra del i landskapet. Det vill alla. Det verkar alla vilja, och det vill vi att alla ska kunna få göra. Så får Bill Gates göra vad han vill. Jörgen Andersson, stort tack för att du var med i Folkets Radio. Tack för att jag fick vara med.